Ja, alltså det är nödvändigt att beskriva den här skillnaden, för deras valaffischer exempelvis, det ser ju ut som vilken klädreklam som helst, innehåller ju inget budskap överhuvudtaget. De försöker mörka sin politik, och vi har ju liksom belagt här med ett bara tydligt exempel att när de inte vill ha någon avtrappning av jobbskatteavdraget, så ger det en 6 500 kronor per år för en som tjänar 70 000. Det ger en 17 500 för en som tjänar 100 000 och för en som tjänar 120 000 ger ungefär 25 000 kronor per år. Jag menar, det visar deras orättfärdiga politik. De står ju också för en politik där de vill försämra arbetsmarknadslagstiftning, där de drar in pengar ifrån kommunerna. De står ju för en högerinriktad ekonomisk politik, och de säger sig slå vakt om de svagaste grupperna i samhället, men det är ju falskt.